Och ni andra? Underbart. Gud vad kul att se er alla och kul att det är fullsatt idag. Det är ju alltid extra roligt för oss som ska spela. Och att ni ser så glada ut. Det är viktigt. Det är jättekul för mig att vara tillbaka. Det är 4 år sedan sist. Jag har längtat verkligen. Och få vara här och spela de nya låtarna som på den här plattan som jag gjort tillsammans med Jörgen Emilsson. Som också är här i publiken, vilket är väldigt kul. Få se recensionen efteråt från honom. Vi ska gå vidare och vi ska göra faktiskt den första låten som jag och Jörgen satt med som blev grunden till det här albumet. En av de absolut tidiga. Den heter Bleed. Varsågod. Och ni får applådera. Vilken publik. Hur härligt är det att göra de här låtarna live nu? Jag vet att du har längtat. Nej, men det är ju alltid nervöst att göra nya låtar live. Första gången medialt faktiskt.
Det är en kompis där. Det är alltid kul. Men läskigt, såklart. Och som jag sa inledningsvis, vilken start du fick på det här nya kapitlet med de här vinnarlåtarna på musikplatsen. Och den här vann ju låttestet i början på året. Ja, och det var så kul för jag satt hemma och det var så många som skrev till mig. Åh, vad kul, vad bra, tänker jag. Och sen så var det någon som skrev, så har du vunnit veckans låt i. Jag bara, vad pratar de? Och jag hade ingen aning om det, vilket var extra roligt. Så att det är kul när folk verkligen gillar när man släpper, men då är det extra speciellt. Och vinna tävlingar och grejer direkt, det är ju inte fy skam. Jag förstår att alla känselspröter ju ute sådär och känner av allt i ett sånt läge. Ja, absolut. Men man är lite för... Min fru säger alltid, Andreas Weisse. Allt kommer inte hända bara för att du släpper en låt. Lite så, allt handlar inte om dig. Men man är så inne i processen som man tror ju det på något sätt. Men nej, väldigt roligt. Du har ju gått in i ett nytt kapitel, kan man ju verkligen säga. Ja. Och gör musik på ett lite annat sätt mot vad du har gjort de senaste åren. Ja. Hur vill du beskriva det här nya? Nej, men jag skulle vilja säga att mycket av den gamla Andreas är kvar, själen såklart. Men det som har hänt är väl att jag kände mig att jag var fast i ett fack. Fast i en, liksom bara traskade på och det hände liksom ingenting. Och jag ville ju göra så mycket mer och annan musik. Typ det jag gjorde innan jag var med i Idol för 13-14 år sedan. Men och så började jag jobba med Jörgen och vi pratade just om det här att ibland är det viktigt att man bara gör det för sig själv och inte vad folk förväntar sig att man ska göra. Folk kan stanna på gatan och bara, du sjunger Sinatra så bra. Jag bara, okej. Det är jättetrevligt, men jag vill ju ändå liksom utforska mer av min musikalitet och det har jag verkligen fått göra på den här skivan. I allra högsta grad. Och det intressanta är att du har tagit mer än mycket av det där jazziga in i det här. Absolut, jag tror att jag är ju född med jazzen och soulen så att det ligger nog i mina känslocenter någonstans. Så vi har hittat en bra väg att blanda det med lite modernare kostym och lite nyare uttryck som uppenbarligen har gått hem. Men det är ju alltid speciellt när man prövar något nytt. Det kastas ju ut. Och du ska få kasta ut i nästa låt här nu som är Fortum Leaves från senaste plattan. Så snackar vi mer sen. Andreas Weisse är en musikplattare.